Det här har varit en fantastisk resa. Vi har utvecklat bolaget under resans gång väldigt, väldigt mycket. Lärt oss mycket. Känner att vi är ett ännu bättre bolag än vad vi var innan. Så nu åker vi hem härifrån efter den här dagen. Riktigt taggade, riktigt nöjda, riktigt positiva. Och än en gång tack alla som har möjliggjort den här resan. Tack ska ni ha. Grattis till noteringen idag på Nasdaq Stockholm. Var är Garo om 10 år? Garo är mycket större om 10 år och vi har säkert gett oss in i nya spännande nischer skulle jag tro. Tittar vi på vår historia så har vi alltid utvecklat vår affär, våra produkter, vårt affärskoncept. Det kommer vi säkert att fortsätta göra de kommande åren. Så 10 år till blir en spännande resa för Garo. Verkligen.